all of me. Why not take all of me? Baby, can't you see I'm no good without you? Take my lips, I wanna use them. Take my arms, I wanna lose them. You know we got to find a way to bring some. Kommer sluta efter alla ord. Börjar du nu inse du mår bättre där du är? Ja, då kanske det var menat att vi skulle hamna här.